God morgon! Idag är det Jolins födelsedag. Allt är färdigfixat. Vi har fått upp ballonger. Vi har satt dit alla paket inne i lekstugan. Och nu är det dags att väcka henne. Så nu kör vi! Jag må hon leva. Jag må hon leva. Jag må hon leva ut i 100 år. Ja, visst ska hon leva, ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i 100 år. Ett fyrbarligt lever för Jolin som blir 6 år. Hon lever, hurra, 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 hurra. Men jag vill ju 6 år, jag sa ju 6 år. Men vart är paketen? Vart är paketen? Har du inte fått några paket? Mm. Vi glömde dem. Vet du en sak? Att du ska få gå upp härifrån och öppna dina paket. På ett annat ställe. Okej. Okay. Sitta på dig lite kläder bara. Sitta på dig kläder. Och med mig glasen. Ja, såklart. Jolin, det här är första gången som du får gå upp och leta efter dina paket. Ja. Men först vill jag vara här. Jag är spänd. Kom nu. Jag vill gå upp och hitta här. Ballongerna då håller på att blåsa iväg just då. Mm. Vad kan det vara? Det är ju stenen. Jag ser dem! Jag ser dem! Vad är det här för något? Allt det finns på. Se. Det är kallt på golvet. Och det här köket. Ett nytt. Vad fint. Är det här min lekstuga? Ja. Det får du nu när du fyller år. Men tänk så du satt paketpapper och här till tusan. Mm. Här till tusan. Okej. Är det bara starka såser? Det är saker som du kan ha här inne. Det är så här saftflaskor. Ah, till köket. Får jag öppna? Ja, ah, gör det. Och ställa dem där jag vill ha. Mm. Då kan jag kanske passa där, ja. Det här är väl egentligen. Ska jag visa en grej? Jag vet. Så när jag fixar på det nu. Mm. Vi fixar massa saker igår. Bara 4 stycken. Bara? Ja. Nu ska jag öppna. Man kan ju säng. Mm. Har pappa gjort den? Nej, mamma har gjort allt. Jag ska. Men vad har vi gjort det där då? Morfar. Jag har målat köket och gjort ordning där så att det inte ska vara likadant som det ser ut från början. Det här är vad jag målat. Och docksängen har jag målat. Och så var jag hos farmor och sydde den här igår. Vad är det? Nu ska jag öppna det här. Alltid vill jag ta en lekstuga. Och nu fick du det. Tänk att du var en plutte liten bebis för 6 år sedan. Och nu är du en stor tjej. Jag har snurrat 6 varv runt jordklotet. Ja, det har du. Men Jolin, är du lite sjuk idag också? Ja. Mm. Det är inte kul att vara sjuk på sin födelsedag, nej. Och det var väldigt svårt. Ja. We'll be right back.
håller vi på och fixar lite inför kalaset. Vi har satt upp lite såna här palmblad. Jag har bakat lite maränger. Och massa andra saker som står ute i kylen. Nu ska jag göra en tårta av massa frukt. Alltså en liten mera nyttig tårta. Så ni får hänga med på den. Så ser vi hur den blir. Okej, för att göra den här tårtan så behöver man ju lite olika sorters frukter. Och jag har valt melon. Vattenmelon och honungsmelon. Och man behöver ju ha... Den behöver ju liksom vara på den här bredden. Så att jag kommer ta den här melonen, kapa så att jag får liksom mittendelen. Eftersom att den blir platt. Så att jag gör så här att jag kapar den här så här. Så får det här fungera som botten. Och sen så behöver vi kanske ha en till. Kanske en liten topp också. Så. Får se lite vilka bitar vi använder. Till att börja med så är det ju smart att få bort skalet då. Andra honungsmelon, och det blir ju ett hål i. Men jag tänker att den kan vi fylla med annan frukt. Så att nu tar vi bort skalet på den här också. Nu har vi placerat två stycken på varandra här. Jag tänker att jag ska fylla det här hålet med typ hallon eller blåbär. Jag tänker att vi ska ta en liten ananas också. Den här kanske vi kan ha som dekoration högst upp. Eller något, vi får se. Det liknar en liten tårta. Tror ni om att sätta den här högst upp då? Det kan bli lite coolt kanske. Och nu tänkte jag dekorera den lite. Det här är ett perfekt tårt. Tips till alla de som exempelvis bjuder någon som är allergisk mot laktos till exempel, eller mjölk eller sådär. Men också om man vill ha ett nyttigare alternativ. Till alla de som är typ veganer. Perfekt. Men också så är det faktiskt en väldigt fin tårta. Alltså frukt är ju alltid fräscht. Så jag tyckte att det här var ett superbra alternativ. Sen kommer vi också ha en vanlig tårta. Det är lite roligare. Lite mer annorlunda. Kiwi är också alltid en god frukt tycker jag att ha på. Och också en väldigt fin frukt. Så den passar ju perfekt att ha till dekoration så här på tårtan. Den här tårtan är också faktiskt väldigt en perfekt tårta att ha typ på barnkalas om man inte vill ha socker och så. Eftersom att det bara är en massa frukt. Okej, visst fruktsocker, men
De flesta föräldrar brukar inte vara så känsliga för det. Så det är också som sagt ett jättebra alternativ om man vill ha ett sockerfritt kalas. Jag tar tandpetare. Sätter in så här. Tada! Asbra, man ser den inte. Och kiwin sitter fast. Tummen upp för det! Vlogg. Vi hoppas att ni tyckte om den. Hon har haft en jättebra födelsedag trots att hon har haft väldigt ont i halsen, lilla hjärtat. Hon är jättesvullen i halsen, så att förmodligen så kommer vi bara åka till vårdcentralen imorgon och kolla, för jag tror nämligen att hon har halsfluss. Men hon har ändå varit ganska pigg och glad idag. Det där är ändå skönt ändå. Ingen feber i alla fall, så det är tur. Men som sagt, tack för att ni tittade på den här filmen, så hörs vi nästa film. Ha det bra!